Idag hade jag tänkt att vi ska prata om snökanoner. Och vad är då snökanoner? Jo, det är stråk med täta snöbyar som bildas i samband med att kallare luft passerar över varmare hav. Och temperaturskillnaden mellan luften och havet gör att en vertikal rörelse uppstår då luften närmast havsytan värms upp och tillförs fukt. Och en tumregel för att kraftiga snöbyar ska uppstå är att det ska vara 15 graders skillnad mellan luften på 1500 meters höjd och havstemperaturen. Och ju längre sträcka som luften har rört sig över öppet hav, desto kraftigare kan snöbyarna bli. Tittar vi här så ser vi en radarbild och vi ser här en snökanon som sträcker sig från Finska viken och över Östersjön. Och vi har då kallare luft som passerat över då varmare hav och bildat då ett tätt stråk med snöbyar. Snökanoner kan också uppstå över både Vättern och Vänern. Och en av de kraftigaste snökanoner vi haft i Sverige är i Gävle 1998. Då vi först hade en front som förde med sig snöfall. Men norr om den här fronten hade vi då en nordostlig vindriktning som förde ner kallare luft över Bottenhavet som var både relativt varmt och isfritt. Vilket gjorde att då en kraftiga snöbyar bildades och då drog in över Gävle. Och här ser vi då att från 4 december så hade vi ett snödjup på 1 centimeter och sen bara några dagar senare, den 7 december, så uppmättes 131 centimeter. Och då i Hedesunda 132 centimeter. Och den här snökanonen lamslog då hela Gävle.